Okej, nu provar jag ett nytt spel som heter Murder Mystery 2. Det är alltså en mordgåta. Man kan välja mellan tre game modes. Casual, Hardcore och Assassin. Jag tror jag börjar med den rekommenderade Casual. Kan man zooma in och ut. Man har sin egen karaktär. Och radio är tillåtet. Djur och leksaker också är tillåtet. Okej. Ska vi se vad jag blir då? Jag är oskyldig. Är 3% chans att jag blir mördad. Ah! Jag blev mördad. Då blev det helt svart. Okej. Får jag vänta på min tur då? Undrar vad som är mysteriet egentligen med den här. Lite jul här fortfarande i spelet, trots att det är slutet av januari. En månad sedan jul var. Här kan man rösta för nästa karta. Okej. Verkar inte fungera. Kan man köpa en radio? Vi vinkar ut den här. Ingen vinternyckel har jag. Mycket väntan på min tid här. Min nu startar en ny. Jag blev mördad ganska fort. Okej. Jag fick 100 XP för att jag förlorade. Okej, nu laddas nästa karta. Ska vi se. Jag är mördaren. Mörda den.
Sheriffen fick mig. Okej, okay, jag kör en sista gång. Jag råkade klicka på inventory. Mycket irriterande när jag skulle döda den andra. Jag kunde inte plocka undan kniven heller, så jag gick runt med kniven och då ser ju sheriffen att det är jag som är mördaren. Och sheriffens uppgift verkar vara att... ja. Döda mördaren. Så det är dödsstraff kan man väl säga. Så vad blir nu då? Oskyldig. Det här kan ju vara mördaren. Hjälp! Alla har som en kniv på ryggen. Man vet inte vem som är mördaren. Ah! Det var han som var mördaren! Ja, ja. Det var det. Nu har jag provat Murder Mystery. Det kanske jag och min son kan spela senare. Det var ganska trevligt.